Välkommen Elisabeth Regner från Historiska museet. Och du ska prata om ett projekt som heter Helgon att hålla i handen. Ja. Det är jättekul att vara här. Det är också lite skräckinjagande måste jag säga. För att vi har hört så väldigt många jättespännande presentationer av långa stora projekt som är klara eller nästan klara, och jag ska prata om ett ganska litet projekt som precis har börjat och mer beskriva projektets innehåll och kanske peka lite mot hur vi kommer att jobba. Projektet heter Helgon att hålla i handen, senmedeltidens privata andaktsliv i Sverige. Det är ett tvärvetenskapligt forskningsprojekt som är finansierat av Berit Wallenbergs stiftelse. Det pågår lite grann i år och under nästa år, så ganska kort och begränsat. Och det är jag och en teolog som heter Stina Fallberg Sundmark som arbetar med det här. Och jag skulle gärna vilja hävda då att jag med flit lämnade en bild borta från den här sliden. Det var en olyckshändelse. Men på ett sätt kan det kännas ganska bra. Det här är på många sätt en studie på tre ben. Vi har det skriftliga källmaterialet som här representeras av Malin Stures bönbok. En av de första bönböcker som trycktes i Stockholm efter reformationen och har tillhört Malin Sture, ett privat föremål, men också någonting som beskriver och de böner man ska be i det privata andaktslivet. Vi har en liten helgonfigur, det är en sittande Madonna med Jesusbarnet i knät. Hon är ett par, tre centimeter hög ungefär och hittades i Århus. Det här är ett litet, en liten amulett kan man säga som man har burit med sig. Man har i andra kontexter hittat liknande föremål, i gravar till exempel. Och den här vita fläcken här, det är ju naturligtvis en strävan att hitta ett tvärvetenskapligt arbetssätt mellan teologi och arkeologi, två vetenskaper som ganska sällan jobbar tillsammans på det här sättet. Och jag skulle också säga att det här projektet ganska mycket kanske föds i historievetenskapernas plötsliga intresse för materia och materialitet, lika mycket som i arkeologins behov av kunskap om de föremål som förvaltas i våra samlingar. Och vi ska då göra en inventering och studie av andaktsföremål och sätta dem i sitt sammanhang, i sitt samtida sammanhang. Och med andaktsföremål menar vi i det här sammanhanget, alltså små föremål, privata föremål, sånt som man har använt till exempel i hemmet eller burit på sin person. Här är några exempel. Det är ett relikvariekrucifix eller kors. Det innehåller en liten bit av tunik av Kristi kors. Det är hittat på Riddarholmen här i Stockholm. Det är en liten del av en altaruppsats för privat bruk, kanske en diptyk eller en triptyk, hittad i Alvastra kloster och då förmodligen då donerad av en frälseman i början av 1300-talet till klostret. Men det har varit den här frälsemannens privata egendom från början. Och nedanför där är ett pilgrimsmärke från Stockholms dominikankonvent påträffat i Vadstena kloster. Det här materialet, det här stoffet, har behandlats ganska lite. Det fanns ett starkt intresse i en äldre antikvarie-generation. Vi pratar Karl af Ugglas och Aron Andersson som studerade de här föremålen ur ett slags konstvetenskapligt perspektiv. Men väldigt lite intresse har riktats mot deras arkeologiska kontext. På samma sätt så kan man säga att inom teologin och kyrkohistorien har det saknats ett bra källmaterial för att studera den privata fromheten, det andaktsliv som utövades till exempel i hemmet. Och som ni märker så jobbar jag med de här två begreppen, eller vi i projektet jobbar med begrepp som fromhet, andaktsliv, som väldigt mycket är hämtat från en tydlig kristen kontext. Men vi försöker ha ett väldigt brett angreppssätt här och jobbar även med frågor som hänger ihop med det man ibland kallar folkreligiositet eller magi och så vidare. Så det är en väldigt bred bemärkelse som vi jobbar med här. Och vi har två teman som vi jobbar med. Det ena är kroppslighet, embodiment, som är väldigt mycket det som Stina arbetar med utifrån bönboksmaterialet och de instruktioner som finns där kring hur man ska bete sig inför olika typer av religiösa bilder. Men också då föremål som har burits på kroppen och då den ikonografi som förekommer på de objekten.
Och min ingång är mer den rumsliga, kan man kanske säga då, den arkeologiska, att titta på fyndkontexter, sammanhang, hur de här föremålen har använts, vilka som har använt dem och hur de har deponerats på olika sätt. Då. Och i slutändan vad vi är ute efter är väl kanske lite grann de här personerna. Den här bilden är hämtad från ett jättestort altarskåp i Historiska museets samlingar. Det kommer från Odensala kyrka i Uppland. Det är från 1514. Och bilden visar den apokryfiska madonnan. Men vid hennes fötter så finns det två grupper av människor som tillber henne. Och på ena sidan är det prästerskapet, kan man säga. På andra sidan är det lekmännen. Och det här är ju inte bara en bild av hur man ber till ett specifikt objekt eller till Maria. Det här är på något sätt också en symbol för den här lekmannafromheten. Och under det här centrala motivet så finns en inskription som är hämtad från en bönbok som också är tryckt i Vadstena kloster. Så det finns en väldigt nära koppling i det här objektet till just också, ska säga, lekmannafromheten. Jag tänkte prata lite snabbt om pilgrimsmärkena som ett exempel på hur min del av det här projektet egentligen ser ut. Pilgrimsmärken är ju små blymärken till exempel som man inköper på den vallfartsort som man reser till när man reser på pilgrimsresa. De har ofta studerats bland annat av Lars Andersson som disputerade på pilgrimsmärken 1989 utifrån ett perspektiv av resan ut, kan man säga. Proveniensbestämningar, vilka orter har man rest till och kanske också vilka är det som har rest på pilgrimsresa. Jag skulle kanske säga att när vi hittar pilgrimsmärken arkeologiskt här så kanske fyndplatsen och fyndkontexten säger lika mycket om vad man har gjort på resan tillbaka. De här föremålen är ju oerhört laddade. Det är föremål man sparar. Det är föremål som man på kontinenten syr in i sin bönbok. Så att man under resten av sitt liv kan åka på en föreställd pilgrimsresa. Där man ber sina böner. Man kan också montera dem på små träplattor och hänga upp dem som andaktsbilder i sitt hem. Så jag tror att den arkeologiska kontexten här, när vi hittar de här märkena, de säger väldigt mycket om vad som sker vid hemkomsten och resan, de associationer som resandet har i det här sammanhanget. Det här är ju en religiös resa man företar sig, ofta i anslutning till att man har bett ett helgon om ett mirakel. Och då är det så att man är i en tid av kris, nöd, sjukdom, då ber du till ett helgon om hjälp. Du får assistans och i utbyte så lovar du att du ska göra en vallfart efter att miraklet har skett. Och om man då tittar på vilka typer av kontexter, sekulära kontexter ska jag säga, som pilgrimsmärkena dyker upp i, så kan man se att det här är, åtminstone som det arkeologiska materialet ser ut, så är det här kanske inte i första hand någonting som är bara förknippat med samhällets högsta skikt. De kommer väldigt vanligt i städer till exempel. Och det är ganska vanligt att man också påträffar de här i olika typer av vattendrag. Och det här med vatten är ju jätteintressant förstås. Alla som har åtminstone varit läst lite sådär arkeologi kring religion och ritual och depositioner vet ju att vatten och vattendrag är någonting som man återkommande har deponerat i under lång tid. Och det är ganska intressant tycker jag att det här deponerandet även fortsätter in i medeltid. Det kan vi ju även se på sådana platser som Västern och Kärn i Dalarna där man under lång tid antagligen har offrat mynt och små bläck och så vidare i vattendrag. Pilgrimsmärkena kommer ganska ofta i vattendrag förknippade med hamnar, Kalmar till exempel, Lödöse, platser varifrån man reser men där dit man också kommer tillbaka naturligtvis. Kopplingen till vatten gör också att jag tänker att det skulle vara intressant att undersöka det här med vad vattnet betyder på medeltiden, inte bara i termer av resan. I mirakelberättelserna så är det absolut vanligaste dödssättet, eller ett av de vanligaste dödssätten för små barn är att de drunknar. De drunknar i brunnar och öppna vattendrag. Vattnet är alltså någonting som är ganska negativt laddat också, det är en fara. Här kan man naturligtvis fundera på vad man gör när man kommer tillbaka från sin
från sin vallfärd ger man då tillbaka pilgrimsmärket till det här vattnet som man kanske bad om att bli räddad från. Man kan också ge tillbaka sitt pilgrimsmärke på andra sätt. Det här är ett märke från Trondheim och det är hittat i ett medeltida helgonskåp från Songa kyrka här nere i socken. Här är det ju naturligtvis inte samma helgon på pilgrimsmärket som det är på altarskåpet. Men du kan ju be om hjälp från, i det här fallet, Anna och sen lova att åka på en pilgrimsfärd till en annan plats. Så det här är också intressant då, med hur man väljer att skänka tillbaka de här föremålen. Och här ser vi för övrigt det vi inte såg i den här fina grafen förut. Här ser vi då, tror jag, landsbygdens människor och deras hantering av pilgrimsmärkena. Om man tittar på andra märken hittade i landsbygdskyrkor, överst är Gudmundrå kyrka i Ångermanland och nederst är Källa kyrka på Öland. Så ofta har man ju förklarat fynd av pilgrimsmärken i kyrkomiljöer med att de kommer ur gravar, att de har lagts ner med den döde pilgrimen. Och det är väldigt vanligt om man tittar på Skåne och Danmark. Det förekommer också enstaka exempel från det medeltida Sverige. Men det vanliga är att man hittar dem som lösfynd. Och nu ska jag snabba mig på. Och det jag vill säga med den här bilden är egentligen att de svarta plupparna här, de representerar myntfynd i kyrkor. Myntfynd i kyrkor tolkas ganska ofta som offerfynd, tappade när man har offrat pengar på altaret eller nedstoppade i kyrkogolvet. Och här är det ganska intressant att notera att pilgrimsmärkena förekommer på ungefär samma platser som myntfynden gör också, där man har stora koncentrationer av mynt. Så det är den här typen av aspekter av hanteringen av de här andaktsföremålen som vi kommer att försöka studera vidare i det här projektet. Och jag kommer inte prata särskilt mycket om arkivmaterial här idag, utan det här är väldigt mycket ett samlingsprojekt vi jobbar med. Tack! Stort tack, Elisabeth!